everybody, I am back. Och idag ska vi alltså köra den sista delen utav rensarsmink. Alltså, it has been intense to say the least. Alltså jag har inga ord för att tala om hur välbehövligt det här var. Jag hoppas att ni har gillat rensa videorna hittills. Idag ska vi alltså fortsätta att rensa. Och jag säger samma sak som jag gjort de andra gångerna. Tack så jättemycket för att du tittar. Om du inte ännu prenumererar så tryck på prenumerationsknappen. Glöm inte bort att lämna en liten gilla, kanske en liten kommentar. Det betyder väldigt mycket hos mig. Men nu tjatar vi inte mer hörni. Vi hoppar direkt in och rensar smink. Rensningen fortsätter och vi är på den näst översta lådan. Men det här är också de två övre lådorna som är allra tyngst. Här har vi puder, vi har ansiktspaletter och vi har concealers. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle börja med enklaste. Och det är concealer. Oj, oj, enkelt var det. Jag tänker ställa upp den här borta. Okej, den här concealerlådan är brutal. Jag använder nästan ingenting i den här, känns det som. Så låt oss hoppa in i den här. Först och främst så plockar jag ut lite sånt som jag vet att jag älskar. Jag älskar NYX Bare With Me Concealer Serum. Svinbra. Jag älskar den här nya. Jag har två färger men en av dem är fortfarande nerpackade. För jag har ju varit iväg nu så jag har lite smink där uppe. Älskar. Jag hade den som sagt till och med mig nu när jag var borta. Över helgen. Älskar Huda Beautys. När det kommer till Tarte. Nu ska vi se här så har de lite olika. Det här är alltså. Nu ska vi se. I mitten är Tarte Shape Tape som är original concealern som alla typ älskade, jag hatade. Sen släppte de Radiance-varianten av den, älskar den. Och sen nu nyligen så släppte de Radiant. Vad sa jag att det där var? Den heter ju inte Radiant då givetvis, den heter Ultra Creamy, förlåt. Så vanliga Ultra Creamy Radiant. Och jag gillar båda de här men jag älskar den som är återfuktande. Jag kommer att behålla alla, jag använder aldrig Tarte Shape Tape. Men jag har köpt dem för att jag ska kunna använda dem som referenspunkt. För det är så många som älskar Tarte Shape Tape. Så de ska också vara kvar. Lumine Blur, supertrevlig. Jag börjar som sagt plocka ut sånt som jag vet att jag älskar. Älskar Incognito ifrån Våt och Vild. Jag har fler färger. Jag har nog ännu fler färger. Den här är alldeles för ljus. Det här är fair beige. Det här är light beige. Så vi rensar definitivt ut fair. Jag rensar. Älskar ju Makeup Stores trio, den är kvar. Jag gillade verkligen den här från Smashbox. Jag har inte använt den så mycket. Jag har också den i två färger. Om inte någon av mina vänner redan har varit och tattat en av färgerna. Men den får vara kvar. Den här gillade jag inte ifrån Revolution, IRL Filter Finish, så den får inte vara kvar. Den här var alldeles för mörk för mig, den multitask concealern ifrån Essence. Den här som ni ser, kolla vad den har, ni vet, separerat sig, den här är bra gammal. Så den får gå. Jag gillade inte heller direkt Natasha Denonas concealer faktiskt. Jag vet inte, jag trodde typ ett tag att det var för att den var lite för ljus, men alltså nej, jag gillade den bara inte. Jag testade den igen väldigt nyligen. Så är det med det. Sen har jag ju då Becca Under Eye Brightener, den älskar. Älskar också verkligen Catrice variant. Här har jag också en till Makeup Store concealer. Jag tror att jag tog en ny när jag sminkade en av mina vänner. De ville lära sig funka. Och sen så tog de aldrig med sig hem och sen har den hamnat i lådan liksom. Men jag använder ju dem så det gör inget. Charlotte Tilbury Under Eye, en av de bästa tycker jag. Jag gillade inte Milk Makeups concealer alltså. Jag har försökt och tänkt att jag skulle använda den här lite mer. Men jag gör inte det. Om jag någonsin skulle använda den här lite mer också, då skulle jag behöva ljusare färg. För att ni ser ju hur otroligt ljus den är. Så den får faktiskt dra. Ska vi se här. Gillade inte heller Rem Beauty så den får dra. De här använde jag aldrig, de här var bra men jag använde dem aldrig ifrån Teknik. Vi börjar väl där. Som ni ser är det ju också färgkorrigerade. Skål. I den här. De här är gamla, jättebra från Makeup Mecca. Åh, nej det var inte den. Och, men den är gammal så den får gå. Jag har en till sån här också någonstans tror jag. Jag köper ofta concealer 22 färger för att jag tycker det är svårt. Den här var inte heller så bra. Den här gillade jag inte heller så mycket från Rapid. Inte riktigt den typen av concealer som jag brukar använda. Jag gillade inte heller den här så himla mycket från Bare Minerals. Alltså alla de här
är bara inte riktigt min preferens. Jag gillar en medium täckande concealer som är, har en naturlig finish, inte för lystrig, inte för matt, som är återfuktande och inte torkar ut min hud liksom. Och det är en relativt specifik liksom kravlista. Så jag förstår att det är lite svårt ibland för vissa concealers, det är lite gjort för mig. Här har vi en till sån nice touch. Vad har vi mer? Här har jag en väldigt, väldigt mörk concealer som jag använde ett tag till typ lite mer cream contour grej, men jag gör aldrig längre. Pat McGrath concealern är super super bra, men den checkar alla mina boxar, men den är gammal nu. Den får gå. Make the Make börjar också bli gammal. Den är bra också. Den är oj oj, hej och välkomna. Jag kan nog inte hålla så många concealers. Make the Makes concealer är bra, men den är liksom inte, ja men den är jättebra faktiskt till och med. Vet du vad, jag gillar typ den. Jag kan inte komma på varför jag inte skulle göra. Vänta, jag ska bara slänga iväg de andra. Jag har ju en liten pung här vid sidan om. Jag vet faktiskt inte riktigt vad. Jag kanske måste testa det en gång till för vad. Jag tycker inte illa om de här. Jag kan inte säga att det finns någonting som är dåligt med dem, men det har liksom inte blivit en favorit. Men jag kanske ska ge en chans till nu när jag har rensat ut så himla mycket liksom. Där har vi för övrigt. Jag gör det. Jag lämnar och så får jag testa färg då. Nu ska vi se. Jag såg ju också att vi hade en till här blur ifrån Lumene. Undrar vilken färg som är bäst. Ja, inte den ljusaste. Då kan jag behålla bara en färg, så behöver jag inte ha två. Det här är en ljusare nu. Ultra light i Blur Longwear Concealer. Behöver jag inte ha kvar. Rare Beauty ser ju väldigt trevlig. Det här nya från Makeup Mecca kan vi titta i en av mina nyare videor. Den är nice. Älskar Art Decos. Det här är dock en betydligt lättare concealer, men ibland, speciellt på somrarna, så vill jag också ha en väldigt lätt concealer. Så I am keeping it. Ja, vi har så himla mycket här. Alltså verkligen. Gillar verkligen hela släppet med Wake Up The Glow ifrån Isadora. Jag tycker liksom att de gjorde ett otroligt bra jobb. Jag försökte sätta mig en sekund, det gick inte. Gjorde ett fantastiskt jobb. Concealern är bra. Foundationen är enormt bra. Den här börjar bli gammal. Det är Luminous från Beauty Act, det använder inte så ofta. Kajas smila får vara kvar. Beautiful Skin från Charlotte Tilbury, också riktigt bra. Glowish är också jättebra. Anledningen till att jag inte använt den här så mycket är för att jag tidigare bara haft en mörk färg, men nu har jag köpt rätt färg. Det här är inte så länge sedan. Vad ska vi se, här hade jag ju den då. Glam of Sweden kommer jag nog inte använda så mycket mer. Här hade vi en till från Beauty Act som absolut börjar bli gammal. Den gamla ifrån Kaja, alltså jag köpte den ny när jag gjorde recensionen på den nya, så köpte jag den gamla igen. Så den är inte så gammal, men den här gillar inte jag. Den här har jag kvar bara för att jag ska slippa köpa ytterligare en ny när Kaja släpper en ny concealer någon gång i framtiden. Då kan jag liksom, för jag vill jämföra dem då. Den här är skitbra från Catrice, men ni ser hur den ser ut, den är gammal. De här är också jättebra från Wet n Wild, den får vara kvar. Den här har utgått. Kolla hur den här ser ut ifrån Makeup Mecca liksom. De här, det är ju inte Makeup Meccas fel, utan det är ju jag som har behållit dem alldeles alldeles för länge. Dior ser också jättebra backstage. Det är faktiskt inte så mycket produkt kvar den här, det ser ut som det. Men den är också gammal. Älskar dock den, skulle kunna tänka mig att köpa igen. Här har vi en till färg utav den där Radiance concealern från Tarte, så den får vara kvar. Hivar vi bort de här. Hej då, jag slår på saker bakom mig. Den här är nice. Älskar den här från Lancome. Milk har ju en av de bästa, väldigt väldigt tunna och lätt concealer. När vi pratar om de här, ni vet, den här typen av concealer i penna liksom så. Milk gör en av de bästa sådana. Färgkorrigerande väldigt lätt concealer. Jag har en färg Melon från Fenty Beauty. Riktigt bra. Mer av en färgkorrigerande uppljusande produkt än concealer. Också Fenty, den är rätt ny. Jag har två stycken färger i, jag har två stycken samma. Varför, Margareta, har du öppnat två ifrån NARS? Den här är svinbra. Är det någon av concealer jag gillar från Benefit, så är det den här. Luminous är kanonbra, också lättare, tunnare. De är väldigt duktiga på serumprodukter. Den här var okej från Kimchi Chic, men jag ska göra ett full face med dem snart, så jag kan prata mer om den då. För att det här har verkligen blivit ett nytt favoritmärke hos mig, och jag vill verkligen göra en renodlad recension på nu när jag testat ut majoriteten av deras produkter. Jag tror vi tar bort Elf, för de säljs inte längre i Sverige. Alltså de man kan köpa från deras hemsida, men jag använder dem inte så mycket. Älskar Pro Longwear. Och sen har jag en färgkorrigerare från NARS, som är en utav de bästa tycker jag. Och det här är den enda färgkorrigeringen jag har som är lite mer åt det orangea hållet. Beroende på vad det är man ska neutralisera när man pratar om det. För att det är ju vad färgkorrigerare gör. Alltså
det är ju egentligen inte en täckande produkt. Det är en jättetunn färgkorrigerande produkt som ska slå bort, alltså helt enkelt neutralisera färger. Och beroende på vad det är du för något du ska neutralisera, så behöver du olika färger. Och jag köper ofta sån här lite laxrosa cheche, för det passar bra mot mina mörka ringar under ögonen. Men ibland har jag någonting annat, och då vill jag ha den här. Och det var concealer. Och jag hade lite kvar i den här pungen ifrån, jag hade inte hällt ut den bronsen, men det var riktigt många concealer som rök. Den största majoriteten av concealer, varför de har rykt, är egentligen för att de är gamla. För att concealer tar inte så mycket plats. Men de här slänger vi i slänglådan, och sen fixar vi concealerlådan. Roligt att det alltid blir så här, tycker jag, eftersom jag alltid säger jag använder inget puder för jag är torr. Jag vet inte vad det här är. It got to go. I can't live like this anymore. För det första så har jag en Split and Splosions ny av mitt favoritpuder. Det här är Puff Puff Passy från Kimchi Chic. Där jag har det för en translucent. Jag tänker ha den kvar, för puder blir inte dåligt. Och hela tiden, eftersom jag också pratar om det här så mycket, så säljer de här slut. Sist den tog slut, så kunde jag inte få tag på den på flera månader, för att den var slut. Nu är det en liten bovis här med mig. Och det här, så här ser alltså pudret ut. Och jag har ganska mycket kvar den här. Ja, den kanske är en fjärdedel kvar eller så. Och det tar tid för mig att gå igenom det som torr, alltså. Dior pudret har utgått. Det här har varit en favorit hos mig, men den har utgått. Body collection, den här använde jag och köpte till en testa sminke från Dollar Store. Alltså, wow, vad dålig. Här har vi Kaja Under Eye Setting, eller Wake Me Up Powder. Alltså, jag använder det här så lite. Jag borde bry mig om det mer, för det är bra. Silk Touch Lightning Powder från Makeup Mecca är bra, men jag använder aldrig. Jag är inte ens säker på om de har det kvar i sitt sortiment. Den här älskar jag däremot. Det använder jag också alldeles för lite. Det är ett Under Eye Setting Powder från Laura Mercier. Den heter Secret Blurring Powder for Under Eyes. Och det är bara någonting speciellt med den här. Oj, nu satte jag nageln i den. Det är någonting speciellt med den här som inte jag kan sätta orden på. Men den är svinbra. Till min stora förbannelse så har också Beautyx Hydra Sheer Loose Setting Powder utgått. Eller kommer utgå. Alltså, jag förstår inte vad Kix håller på med. Vad är det här? Jag blir så ledsen. Pat McGrath puder är jättebra. Det får vara kvar. Lumines är också kanon, kanon, kanon är bra. Absolut inte. Det här är Maybelline Super Stay puder. Och alltså, den här är egentligen inte dålig, men jag kan inte använda den här till min torra hud, alltså. När jag testade det här för 150 år sedan, när den här gick viralt, så kunde jag det, men jag är alldeles för torr numera. Rare Beauty puder är nice. Älskar Pure, alltså Pure Minerals, eller deras cosmetics, de är svinbra. Har varit en solklar favorit, jag har färgen translucent. Borde använda mycket, mycket mer, det har bara inte blivit så. Det blir inte det när den här lådan är så här överväldigande. Då rör jag inget annat än dem, du vet. Åh, det här är en favorit, let's go. Art Deco älskar, Art Deco älskar. Det här pressade puret är sinnessjukt. Det är precis för övrigt som oj, nu satte jag nageln i igen. Den är precis i konsistensen som det där Laura Mercier-pudret. Bara lite, lite grövre, som passar bättre till ansiktet. Älskar. Millie Cosmetics-pudret, om jag ska vara ärlig, så har jag inte använt det här mycket, eller? Kanske borde testa det lite till innan jag chackar ut det. Millie Cosmetics är ju ett nytt svenskt sminkmärke som är skapat utav Mika. Som är grundaren ifrån Makeup Store. Så det är väldigt likt Makeup Stores produkter. Älskar Essence. Lumines Pressed från Lumine var bra, men inte mer än bra. Så den får också gå. Nu ska jag se här. Skål och välkomna. Huda Beautys, absolut ljuvligt. Jag pratade precis här nu i veckan om hur mycket jag tycker om det här. Det är synd bara att det är så fucking parfymerat. Det är parfym på burk, men den är så bra. De har släppt en ny Snatched och Baked, heter det. Pressat puder, det borde ha varit här. Men det ligger uppe i min sminkväska som jag har varit iväg. Absolut fantastiskt puder, om ni klarar av doften. Och jag kan också som sagt säga det att it's very heavy. Det här kommer jag aldrig, tror jag, använda igen. Det här var en av de grejerna från Makeup by Mario som jag liksom inte
Thank you but no thank you. Det här är alltså Soft Sculpt Transforming Skin Perfector. Alla säger att jag använder det fel, men jag har försökt att använda det rätt. Och det är bara inte för mig, det är inte det på det sättet som jag sminkar mig. Charlotte Tilbury älskar. House Labs har jag ju precis gjort en video på. Alltså ni måste titta på den videon. Det är en av de sjukaste baserna som jag har spelat in någon gång. Makeup Mecca, det här var bra, men det är alldeles för vitt för mitt ansikte. Älskar löspudrarna båda två ifrån Kaja. Jag tycker bara att det är synd. Ser ni vad de här ser fucking ratchet ut? Tänk att jag har det i relativt städade lådor. Kan ni förstå hur det skulle se ut i en sminkväska eller? Det är ju fan brutales. Med det sagt så är innehållet i de här sjukt bra. Jag önskar att de hade skippat det här chromade. Det är rätt snyggt tycker jag. När de är rena. Och jag vet inte om ni ser det på A1 och sånt. Jo då. Så är på det här glansiga. Så när man torkar av de här så ofta som jag vanligtvis gör. Om jag till exempel skulle filma den här nu, då skulle jag ta tiden och wipe it down. Nu bara ligger det i lådan och blir lite crusty. Då försvinner loggan. Så den här loggan kommer ju vara helt borta innan det här pudret är slut för mig. Milk Makeups Setting Powder. Ett av Milk Makeups bästa släpp 2023. Och mitt favoritpuder från förra året. Alltså som släpptes. Jättebra, men jag använder aldrig det här från Bare Minerals. It can go. Jag använder aldrig. Lite mer Kaja, absolut inte en favorit, men tillräckligt bra att jag gör tillräckligt mycket Kaja-content att det får vara kvar. Här har vi också ett Huda Beauty-puder, det här är bara i Cherry Blossom, ni vet det rosa pudret. Jag såg att de hade släppt ett peach-puder nu, det är jag taggad på att testa. Skulle ni vilja se en, ni vet när jag använder peach på ena sidan och rosa på den andra eller? Kanske ska vi göra en hälften varmt smink, hälften kallt smink. Lova nu, pausa videon och skriv en kommentar under. Yes, Maggisen, vi vill se. Rosa på ena sidan och peach på andra sidan. Tack. Bra. Gucci. Fy fan vad bra. Fy fan vad bra. Fint. Använder aldrig Studio Fix från MAC längre. Det här är ett OG-puder men jag gör inte det. Sensai. Amazing. Fenty Beautys blotting powder också. Amaze balls. Make the makes. Använder aldrig. Favorit pressade puder ju. Genom tiderna pratar vi nu. Inte bara nu eller så. Blotting powder, de har uppsalit i sig från Ello Cosmetics. Väldigt, väldigt dyr ingrediens som inte, relativt ny också, men väldigt dyr ingrediens som många inte tar sig tiden till i puder kan jag säga. Men det märks på den här. Extremt bra att sätta mitt ansikte med som är torr. Men är du oljigare eller så, då kommer inte det här räcka som ett blotting powder. Eller då är det här ett blotting powder och inte direkt ett setting powder. Men på mig som är torr så funkar det här utmärkt att göra det med. Tycker mycket om den här från Wet n Wild. Det är inte en, liksom en dunder favorit, men den är väldigt, väldigt bra. Och man får inte glömma bort att Wet n Wild kostar typ 2,50 styck typ. Älskar. Kimchi Chicket är svinbra, men jag står inte ut med förpackningen. Jag sparade bronsen, men jag kan inte ha 100 stycken i den chunky grejen. Powder från Charlotte Tilbury vet ni också att jag älskar. Translucent powder från Makeup Store har ju varit en dunder favorit i många år. Nej. Jag pass. Eller Cosmetics. Jag har inte haft den här på ganska länge, men jag fick faktiskt en ny från dem. Eller köpte jag den här förresten? Det kanske var något annat jag fick i dem. Men för att de har bytt förpackningar så jag, de har haft, varit svart innan. Och efter att de blev utrensade någon gång tidigare för att de har bytt förpackning, så har jag i alla fall nu äntligen, jag vet inte om jag har fått den eller om jag har köpt den. Men oavsett så är jag very excited because it's really good. Och ni vet ju att Anastasia Beverly Hills har ju varit mitt, innan Kimchi Chick kom i mitt liv, så det här varit mitt favoritpuder. Det är 25 gram, den är enormt bra. Jag hatar bara att den förpackningen är lite bulky. Jag skulle aldrig ta med mig den här någonstans när jag åker längre. Vilket är synd tycker jag, för att det är ett så sjukt bra puder. Så ja, här har vi då Lady May puder som kan dra åt helvete. Åh, det här är helvetesasken. Säg hej då allihopa. Jag ska skicka in begravningsnotisen senare, när vi ska hålla begravningen. Jag vill också bara säga det, kom ihåg att lämna en kommentar om det är någonting som ni tycker att jag, shit Maggisen, nu var du helt puckad i huvudet som rensade ut den där. Eller ska kanske ni tycka, fy fan varför behöll du den där. Jag vill höra alla era åsikter i mitt kommentarsfält. I love that. Nu åker de här i papperskorgen, nej i återvinningen. Och sen ska vi lägga det fint, klicklig-klock.
sista då i den här är ju då ansiktspaletter. Och ja, jag vet inte fan. För det första så är det två stycken paletter här ifrån då P. Louise julkalender. Det är en blushpalett och det är en bronzerpalett. De här tänker jag definitivt att jag ska ha kvar. De är väldigt väldigt nya. Men de är också väldigt väldigt stora, så de får liksom stå här bak i lådan liksom. Den här vet ni att jag har älskat. Jag har pratat om väldigt mycket det här året. Julpaletterna ifrån Hourglass. Här är två av dem, jag hade faktiskt med mig den tredje nu när jag var i Stockholm, för de färgerna passade då bäst, även om det var den mörkaste av dem då. Så jag har två här. Jellyfish har jag använt väldigt mycket. Leopard har jag använt en del, men inte jättemycket. Utöver då dem så har jag kanske förra årets kollektion eller något sånt. Och sen har jag också ytterligare en. Jag vet inte liksom riktigt vilka år det här är nu. Nej, det här var nog förra året. Nej, förra året var jag också förresten. Det var elefanten och det. De har min kompis snott av mig. Hon fick det givetvis. Men du vet att jag tror att de här alla tre får tyvärr dra. För att de här börjar bli gamla. Och jag justifier det med att behålla de andra. Det här är dock en av mina favorithighlighters, så det svider lite. Highlighten i den här heter, jag ska berätta, Strobe Strobe Metallic Strobe Champagne Strobe Light. Och den är så fin. Alltså kolla. Den ser precis ut för er som är sminknördar som Amerisi highlighter. Men ja, these can all go. Och jag kommer behålla båda de andra. Jag lägger ner de här direkt här nedanför. De här behåller jag ju då med gott samvete. Och oj oj. Och den tredje då som jag har också. Och sen har jag också en liten hourglass. Och det är, den här är inte så gammal. Max ett år, och det är väldigt lite för en puderprodukt. För det första så står det, det står 12 månader på den här, men jag behåller den ändå. Och det här är deras Lightning Edit Mini. Och den här är så bra. Här har jag allt jag behöver om jag vill resa eller så. So it can stay. Jag har en ansiktspalett. En, vad ska man säga, jag river saker bredvid mig här. Nudegasm Face Palette från Charlotte Tilbury. Den är inte så gammal, så den får vara kvar. Här har vi en facepalett från Kaja som jag aldrig använder. De här blushen är fruktansvärda på mig, så den får gå. De här finns inte att köpa längre från Benefit, vilket är synd. Jag gillade verkligen det här, jag hade en till förut. Men den har också en vän snutit när de har varit här, alltså de får ju det. När jag har gjort content klart med saker, så istället för att allt bara ska hamna på tippen eller på återvinning, allt återvinnas givetvis. Men när allt har gjort det, alltså vill de hellre ha det här så att det används upp, då får de ju det. Så jag bara skojar när jag säger att de har snutit dem, men det är vad de har gjort. Ljuvliga paletter de här var, men ja, ljuvliga, men tyvärr. Här är en limited edition från Beauty Act. Den tar vi ut. Limited edition från Bridgerton, Pat McGrath. Jag hade velat hårdat allt sånt här, och jag har tidigare gjort det, men jag kan inte längre, jag vill inte leva så. Så den får gå. De här är jättefina ifrån Make the Make. Vi ska se här. Jag har tre tror jag av fem. Och de här är så fina. Det här är verkligen Hourglass dupes, kan man ju säga. De är superfina, och jag tänker faktiskt behålla alla tre, för jag använder dem faktiskt väldigt regelbundet, speciellt på somrarna. Så de får vara kvar. Jag har en till palett här. Nej, det var den jag stoppade ner, sorry. Jag har en från Pure här, jättefin. Älskar den här, men problemet blir att jag älskar för mörk, så jag tar den aldrig med mig. Jag önskar att highlighten hade varit ljusare den här. Tänk om highlighten hade varit i den färgen. Då hade jag aldrig slutat använda den här. Men nu får den faktiskt gå. Sen har jag tre stycken paletter. Jag har bronzer, jag har highlighter och jag har rouge ifrån Beauty Act, och de får vara kvar. De gillar jag verkligen. Jag har en trio från Anastasia Beverly Hills. Använder den inte jätteofta, men den är inte så gammal. Och sen har jag My Dream Cheek Trio ifrån Natasha Denona som vi köpte förra året. Så båda de får vara kvar. Med det sagt, jag använder inte paletter så jättemycket mer än när jag ska resa liksom. Sist bak är här båda Summer Multi Use Palette. Det här är den mörkare. Det här är från Kaja, och det här är den ljusare. Och jag tänker att jag bara behåller. Förut har jag behållit den båda för content skapande skull, men nu är de här så pass gamla så jag struntar i det. Däremot så älskar jag Summer Multi Use Palette. Den här kollektionen tycker jag fortfarande är en av de bästa kollektionerna som Kaja Cosmetics någonsin har släppt. Det var ju den här kollektionen där Bianca sjöng Blomstertid och
Det släpptes läppolja, det släpptes de här. Alltså de, nej, det här var en så bra kollektion. So that one is staying. Ja, och det, ja, och sen har jag ett litet sånt här resekit från Charlotte. Nu ska vi se om jag får upp den här. Som har 3 stycken krämprodukter. Den är inte heller så gammal. Jag älskar ju Charlotte för den här. Vaura kvaur, om vi säger så. Så jag rensade i alla fall ut några till. Jag tog ju bort 3 till som jag redan har sänkt ner. Och sen 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vilket jag tycker är ganska bra med tanke på att jag bara har de här. Och här behöver vi ju inte göra något klippen i kloppljud ju. För att vi har ju inte så mycket klippen i kloppande och leka med. Och säger ni, no, why? But we love that for us. Så ser det ut i alla fall. Och med det hörni så är den här lådan klar. Och det blev en jävligt fin låda. Fy fan vad med plats. Och den känns så organiserad och bra. Älskar den här. Nu ska vi hoppa till den absolut. Nästa del liksom är den absolut jobbigaste delen av allihopa. Foundation, concealer, setting spray. Rensningen fortsätter och vi fortsätter här hörni. Alltså. Det här är primer, foundation, setting spray. Ser ni den här lådan eller? Alltså den är så tung. Det här var det sämsta beslutet ever. Att lägga de här i samma. Men är det så vad det är. Jag har tagit fram en helt ny jävla kartong som det här ska hamna i. Och jag har också ställt fram ett bord vid sidan om som jag kan ställa saker på. Så att det blir lite lättare för mig att gå igenom det. Men vi börjar kategori för kategori. Precis som tidigare. Och jag tror faktiskt att vi ska börja. Eller ska vi börja här längst bort. Vi kanske börjar med setting sprays. Och ser vad vi. Ja. Vad vi helt enkelt kan rensa ut. Och nu. Jävlar vad jag tycker att det här är svårt. För att jag tänker alltid. Ja men jag kanske vill göra content med det. Jag kanske vill göra content med det. Men det här är bara en fucking shit show. Jag behöver. Nu har någon startat ljudet igen. SMS, SMS. Jag behöver rensa ut så mycket här. Så att jag inte, jag vet inte, dör. Eller dödar någon kanske. Så är det med det. Nu rensar vi. Vi kör setting spray. Okej, låt oss börja här i setting spray hörnet. Jag kommer återigen bara börja rycka här då. Först och främst så har jag 2 stycken setting spray från Beauty Act med skimmer i. Om man skakar lite så ser ni att det blir skimmer. Men de här har utgått. Och jag kommer inte använda dem någon mer. So they can go. Macy. Alltså. Marie Serneholtz märke. Nej, jag kommer inte använda den heller. Jag använder inte i regel såna här sprayer som har så här mycket glitter i sig. Jag tycker inte att det behövs. Älskar Art Deco setting spray. Jag ställer den vid sidan så länge men den ska obviously inte rensas ut. Älskar. Älskar Hiccup setting spray. Jag tycker Max Fix Plus Stay Over Alcohol Free Long Lasting setting spray också är svinbra. Såklart. Jag älskar ju Kaja setting spray. Jag pratat om det förut. Jag tycker verkligen att That Extra Hydration och That Dewy Look är några av de, jag ska hålla här, bästa produkterna Kaja har i sitt sortiment. Och även That Extra Hour är riktigt bra. Däremot så har jag både That Extra Calmness och SOS Rescue Glowing Oil Mist. Jag har inte fått en allergisk reaktion mot den här, men det är någonting i den här som får min hud att klia. Och det kan vara precis vad som helst. Det betyder inte att det är något fel på produkter, utan bara någonting som inte går upp med min hud. Så den kommer inte jag använda någon mer. Och den här That Extra Calmness, den har, jag ska se om jag kan få det att synas. Den har en, jag ska bara jobba in det. Jag vet inte vad man ska säga, den har en klibbig yta. Nej, det går inte att visa på video. När jag rör mitt ansikte efter jag använt den här, över smink pratar jag om nu. Då. Ja, jag är klibbig och jag använder den inte därför. Ingen av dem är dåliga produkter nödvändigtvis, men de är liksom inte för mig. Så de hivar vi bort. Älskar Idun setting spray. Älskar också LO Cosmetics setting spray. Det här är deras lite mer återfuktade variant. Den beige är min favorit setting spray tillsammans med All Nighter från Urban Decay. Den här är för övrigt slut. Shit. De två är mina favorit setting sprays of all time. Den här ska jag ju då rensa ut till empties, men det är ju min favorit, men den ber sig upp i den sminkväskan som jag haft med mig. Så den är inte här i, det är därför jag pratar om den då. Båda de här är kanoners. Men jag använder absolut den beige mer.
Jag använder inte den här från Florence by Mills. Den är inte nödvändigtvis dålig, men jag använder den inte. Jag älskar Hydra Grippen ifrån Milk eller Hydra Misten, men kolla den här. Jag tänkte på det. Alltså den är inte kloggad, utan den är sönder. Alltså jag trodde länge att den var kloggad, jag försökte göra allting med den, men den är sönder. Men jag har faktiskt köpt en ny sån här. Jag har bara väntat på den här videon och vet, för att rensa ut klart. Och så kan jag stoppa i den nya. Sen ska jag bara ställa den åt sidan så att jag kommer ihåg att sätta i den nya. Continuous setting mist from Morphe får vara kvar, den är nice. Den här från Gucci är också nice, ingenting speciellt, men alltså så, men nice. Det här är mer en glow mist från Linda Hallberg, trevlig. Jag föredrar ju då den om jag vill ha den här lite mer. Alltså jag vill inte säga olje, för ni tycker det är så negativt, men om jag vill ha den här lite mer oily look så är den här fantastisk. Samma sak med Magic Radiance från MAC, också nice, den är rätt ny. Den här är gammal, alltså, så jag får slänga den där, för den här är nice men den är gammal, Huda Beautys. De har lite olika mister från Smashbox, båda det här är deras nya. Jag brukade älska deras gamla setting spray, jag tycker att de här är bra. Den är riktigt bra, den är bra. Det här är mer av en, alltså jag vet inte om man ser det här, men den är liksom mer av en multiprodukt, inte riktigt en setting spray, men jag gillar den ändå. Så den får vara kvar. Den är jättegammal. Makeup Mecca sådär. Ceramidfix från Revolution, dålig. Oj, det flög iväg en kork. Absolut älskar Makeup Store setting spray, där är den andra. Älskar Makeup Stores vanliga setting spray och deras lystergivande setting sprays. Båda är kanoners. Jag måste rensa ut fler här nu, Marietta. Essence är okej, men jag använder inte så mycket. Nyx är också okej, men jag använder inte så mycket. Det här är den nya från settings, eller från Makeup Mecca. Jag kastade ut den gamla, men det här är den nya, så den får vara kvar. Här har vi också Hiccup setting spray som är mer nedmattande. Och jag använder inte nedmattande setting spray så himla mycket. Jag älskar ju då, som jag visade innan, den vanliga setting sprayen från Hiccup. Men däremot så, alltså det, jag sminkar inte så mycket andra människor längre, mer än typ mina vänner och så. Men det händer tillräckligt ofta att vi är här nere typ och leker med smink och ska, du vet, sminka oss innan vi går ut eller på sommaren och sådär. Och då vill jag ha ett sånt alternativ. Så den här är absolut bra, jag kan absolut använda den, men jag föredrar den vanliga, om man säger. Sen har vi Tatchas Luminous Dewy Skin, supertrevlig. Charlotte Tilbury, supertrevlig. Gillade inte Urban Decay's All Nighter. När jag testade den i en video nu, så var jag ändå så här, ja, men den är kanske helt okej, men den är inte helt okej. Verkligen en besvikelse gentemot vanliga Urban Decay All Nighter. Och jag kan också säga det att den här luktar så himla mycket. Så, bye. Den här tyckte jag var okej också, det är You Do You från Bangerhead, men det är inget jag använder. Parisa Beauty, den här gillar jag, men jag sträcker mig inte för den. Så den får gå faktiskt. Dålig. Slut, finns inte heller längre att köpa. Den här ska jag faktiskt lägga i mina empties. Har varit en av mina absoluta favoritsättningssprays. Typ 80 spänn, så jävla svårslaget för 80 spänn. Men det finns inte att köpa längre och jag vet inte varför företag, jag har pratat om det mycket när jag rensar så här. Jag vet inte varför företag håller på så här. Och ni vet, bara ta bort massa saker hela tiden som är så jävla bra liksom. Gammal, älskar den här från Wet n Wild. Och den här från Lumen är också bra. Så de får vara kvar. Jag plockar ut allihopa, det var de jag pratade om innan. Och det är setting sprayen, eller? Jajamän. Och om jag får säga så själv så är det ju rätt många utrensade ändå. Förhoppningsvis kan de stå lite snyggare i lådan. Det känns som att jag skulle kunna rensa ut någon mer om jag ville. Men jag har den här spotten och det går liksom bra. Det jag vill göra här bak dock är att jag trodde att jag skulle gå igenom de här Milk Sunshine sticken lite mer än vad jag har gjort. Så jag har lite backups här. Men de här kommer att bli dåliga i min låda. Och jag vet att min vän Emma absolut älskar det här sunshine sticket. Så hon ska få de här utav mig. Det här är refills för dem då. De är super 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 bra, älskar. Kommer inte rensa ut den när vi kommer till de här nu. Men jag pratar också på concealern, att concealern är så himla trevlig. Men jag kommer inte behöva de här. Oj. Oj oj. Jag kommer inte behöva de här. Oj oj. Igen. Backup sen, så nu får de gå. Sen har jag en liten sån här. Jag fortsätter vidare bara i den här lådan. Sen så har jag en lite sån här med kräm grejer. Det här är liksom en
OJ Makeup Artist produkt. Absolut avgudar. Det är RCMA, den är kvar så länge den inte är dålig. Det här är Parisa Beauty, de är bra. Jag föredrar, de här är jättefina. Good Apple Foundation från KVD Vegan Beauty. Den här ska inte vara där. Sen så har jag foundation stick från Huda Beauty, bra. Och foundation stick från Hourglass, också bra. Inga favoriter men bra. Och jag kommer då, vi ska se här. Jag kommer att, Lord have mercy, den här bara flög av. Jag kommer att behålla de här allihopa. För att så mycket krämprodukter har jag inte. Alltså som är, det är skillnad för er som inte vet det ordentligt. På krämprodukter, alltså flytande produkter och kräm, det är inte samma saker. Alltså krämprodukter och flytande är inte samma sak. Så I'm gonna use that, men alltså mängden foundation, de bara åker över hela vägen hit. Nu ska vi hoppa in i foundations på riktigt. Let's go! Här finns det grejer! Jag tror att jag ska liksom... Jag vet inte vad det där skulle accomplisha, men... jag tänkte att jag skulle flytta allt, men... det hjälpte inte. Jag vet inte ens vad jag ska börja med här. Men som sagt, de här överfulla lådorna, vet jag, får inte börja med någon typ av bara... Åh, kolla Gucci... Alltså jag vet att foundations separerar. Du vet, när saker bara står. Den här är inte speciellt gammal. Ni vet, jag testade Gucci under första gången under förra året. Det släpptes ju också sminket. Det här är alltså... den har en hållbarhet på 12 månader. Den här är inte ens 12 månader gammal. Så man skakar på den så försvinner den. Men det är någonting special, det är nasty. Gucci, den får vara kvar. Ja, jag vet inte, jag får bara... Jag vet inte. De här börjar bli så jävla gamla ifrån Anastasia Beverly Hills. Det här var min favorit foundation i många, många, många år. Numera, om jag bara får välja en enda foundation av alla dessa jävla kaoseluringar. Vad är du? Det hade jag valt varje gång. Du ser, de har också gjort så. Och de här är definitivt nya. NARS Light Reflecting Foundation. Jag vet att jag älskar väldigt mycket foundations. Jag går i omgångar med allting. Vi har årsfavoriter och så. Men om jag bara får välja en enda foundation för resten av mitt liv så är det NARS Light Reflecting. Och innan den fanns i mitt liv för lite mer än kanske ett eller två år sedan, jag kommer inte ihåg, så var det Anastasia Luminous Foundation som var the chisel. Och idag så är det liksom inte så längre. Jag använder mer eller mindre aldrig de här längre. Och ja, det är inte det att jag tycker de är dåliga. Den är bara inte riktigt vad jag vill ha i en foundation längre. Så de slänger jag bort. Beauty Act, alltså jag använder dem typ inte. Det känns som att jag verkligen är på Beauty Act idag. I don't know why, men jag använder dem inte. Den här från Wet n Wild är alldeles för ljus och alldeles för rosa. Det här är Photo Focus i Nude Ivory. Och den är väldigt, väldigt rosa. Jag tänkte bara för att jag använde den för några veckor sedan. Väldigt rosa, så den får gå. Vad har vi Mida? Som vi kan bjuda på. Den här nu ska vi se, börjar väl också. Det här har också varit en jävla favorit hos mig. Men den här måste börja bli gammal. Bare Minerals Original. Saknar den framöver får jag köpa en ny. Här har vi de här. Alltså jag ska göra en battle of the serum tints, tänkte jag. Såna här 20. Så de ska definitivt få vara kvar. Hallå. Är det några foundations i lådan? Alldeles, alldeles för ljus. Kommer ni ihåg när jag gjorde den här videon? Så såg det legit ut som ett spöke. Den här måste ju blivit gammal. Också jättetrevlig. Clinics Even Better Clinical Serum Foundation. Supertrevlig, long lasting, you name it. Så trevlig, svingammal. Falla inte. Gammal, gammal. Finns inte längre från Isadora. Jag skulle säga att den här nya Wake Up The Glow är liksom ersättaren, eller vad man ska säga. Och det här är en av de absolut bästa foundations i min låda. Makeup by Mario tycker jag om, som ni vet. Soft Dewy från Makeup Mecca. Den här är gammal alltså. NARS Natural Radiant Longwear älskar. Där var vissa dårar då. Ni vet ju hur mycket jag älskar Kaja Dewy Drops. Jag tycker verkligen att de här vann årsfavoriter förra året. En av de bästa släppen på länge och en av mina mest älskade foundations. Alltså jag älskar den här, jag tycker den är sjukt bra. Jag har den i tre färger, jag har 10W, 20W och 40W. Jag kan säga det att de som heter Pink eller så, de är hella pink. Supertrevlig men gammal. Det här är Physicians Formula The Healthy Foundation, jättetrevlig, jättebra. Men gammal. Gammal. Lite mer gammalt.
älskar L'Oreal's True Match Nude plumpingserum, men den här är för mörk för mig. Frågan är, där är ju Maybelline och där är Maybelline. Har jag inte en till då eller? Utav, där var en till Light Reflecting. Den har jag redan sagt att det var min favo. Okej, okay. Har jag bara den här från L'Oreal så vill jag nog ha den kvar, för den är svinbra, men jag skulle behöva köpa en ny då. Jag har Art Deco's Rich Treatment Foundation, den är bra. Älskar Wet n Wild's Dewy Foundation. Den här heter också Nude Ivory, men den är bättre än den matta är på mig. Jag har ju då köpt Front Row Kaja. Inte en favorit kan vi väl säga, lugnt. Men det är samma sak här som jag resonerade som på concealerna, att det finns en stor chans att jag kommer behöva använda de här i någon typ av jämförelse och så vidare. Och här var en till Light Reflecting Foundation från NARS. Och jag tänker att jag kommer att gilla den här mer i sommar. Då kanske Dewy Dropsen är lite för lystriga. House Lab som ni sett mig testa nyligen, det här är en av färgerna. Den andra färgen tog jag med mig när jag var borta i helgen, precis som jag pratade om tidigare då, att lite smink är nerpackat. Så har jag dem då med mig. Och House Labs foundation är sinnessjuk. Rebecca Stella har utgått, så den snurrar vi på. Dior Forever Glow använder aldrig. Makeup Forever inte alls fin. Purs 4-in-1 selfie måste vara gammal alltså. Som Gauti. Så den hivar vi. Vad har vi mer där? Catrice True Skin är ändå trevlig. Jag får se hur jag känner om en liten stund. Ni vet ju att jag också har recenserat Laura Mercier. Jag gjorde en YouTube-video i augusti och nu har den här gått jätteviralt. Jag älskade den då, jag älskar den nu. Jag gjorde också en liten TikTok, Instagram, vilken forum det nu var. Super, super trevlig foundation. Otroligt fin faktiskt. Den här har jag också testat nyligen. Futurist Skin Tint Serum från Estée Lauder. Så bra. Från Makeup Mecca. Oh, jag gillar verkligen de här från MAC. Men jag har inte använt dem så himla mycket för att färgen är inte optimal för mig. Jag har NC17 och NC14,5. Men jag tror jag måste testa en gång till bara och se med hjälp av mina andra MAC foundations. Och för jag har också lite MAC foundations i en annan låda med lite olika färger, typ när jag vill alltid ha en uppsättning smink hemma med smink som jag brukar använda när jag var makeupartist. Fast alltså nya då, inte gamla. Så att jag kan sminka om någon ringer såhär bara shit, livet det är kaos, jag måste ha någon som sminkar mig dirr. Så har jag alla grejer hemma. Så ska jag hitta en bra färg, men jag vet inte vilken av dem nu på rak hand som är bra, så jag sparar dem. Pat McGrath är svinbra, men den här börjar bli gammal. I'm sorry. You have to go boo. Jag gillade verkligen Glossier's foundation. Men jag behöver nog inte ha kvar båda färgerna, men jag minns inte vilken färg som var bra, så de får ju vara kvar då en liten stund. Älskar Lumines, använder aldrig Make the Makes, använder aldrig Fenty's, använder aldrig den här Physicians Formula längre, fast jag älskar den. Slänger bort dem där. Jag älskar den här Butter Believe Foundation, men jag hade lite svårt att använda den för att jag tycker att det är så svårt att rekommendera foundations när det är så dåligt färgutbud. Med det sagt, om jag bara stänger här lite, vi ska se. Så pratade ju om hur mycket jag tycker om den nya Butter Glow concealern i förra videon. Och jag kanske vill göra någon liten video eller TikTok eller sådär. Så jag behåller den faktiskt en sväng till. Absolut ljuvlig foundation, bara så jävla pissigt med färgerna. En till Light Reflecting, hur många har jag? Jag tror att jag har 4 Light Reflecting öppnade. Oj. Här var 3, det står en till. Mont Blanc är min standardfärg, men de andra är Fiji brukar jag ha när jag har varit på semester. Eller brun utan sola mig. Vilket jag, en snälla. Vilket jag gör ibland. Det här är så högt upp den här lådan, så jag har redan ont i axlarna hörni. Varför är det kaos? Jag har inte tagit bort så många som jag vill, jag får steppa upp det nu. Pradas, jättebra. Make the Make, använder aldrig den här sicka blenden. Älskar, jag har 2 färger, det behöver jag heller inte ha ska jag säga. Men jag älskar isdroppen ifrån Fenty, också en sjukt bra skin tint. Clarins Skin Illusion är fortfarande en av de absolut bästa natural. Det här är alltså, istället för att vara super super lystriga, så är de naturliga på huden, jättefina, jättevårdande, härliga. Men de här är också ruttna, de blir gamla. Maybelline vet ni att jag älskar. Det här är dropparna från Westman Atelier. Och oj då, jag måste skaka den här för den är så oljig. Det här är en av de oljigaste baserna som jag någonsin har varit med om.
Med det sagt, det finns ju några som älskar det, jag själv inkluderat. Om jag bara är medveten om att det är det som jag ska göra liksom. Nu var det väldigt mycket olja här för att den hade separerat lite i tuben. Inte bästa förpackningen på den alltså den här typen av formerna. Nu måste jag ha någonting att kladda av med. Just you wait, bitches. Nej, you're not bitches, you're my friends. Nej men, det är en dålig formula på so clean, baby wipe. Det är en dålig formula för förpackningen, men det sagt så är den riktigt ljuvlig. Alltid Studio Radiance. Sculpt Foundation är från Makeup Store, tycker jag verkligen mycket om. Rem Beauty, den hittar vi. Här hade jag en till Studio Radiance, varför har jag två? Jag vet precis vilken färg jag är i den. Får jag två likadana öppnade. Ibland hörni så är man ju ett jävla, är man ett vandlande geni. Det här är exakt samma produkt. Asså, men jag använder den här faktiskt väldigt mycket. Sheer Glow, nej fuck, jag bara tar en utav de här Studio Radiance. Jag tar den som var skitigast och hivar den. Vad ska jag ha två av dem för? Och sen har jag också här nere då en Airbrush Flawless Foundation och en Kaja It's Iconic Foundation. Och det här var samma sak som innan ju, att det här, den här hatar jag, men jag vill ha den kvar i preferenshögen. Återigen, Kaja är en av få saker som jag medvetet behåller en del saker från som jag även tycker illa om. Och det är bara för att göra mitt liv lättare sen. Alltså en del saker får jag köpa om fan 50 gånger känns det som, för att jag rensar ut och sen kommer jag på att jag behöver det till någonting, eller jag ska jämföra med någonting för att kunna ge det en legit grej. Och det här är en så pass populär grej att helt plötsligt så ringer klockan och jag behöver den. Så det är det som står här framme då. Maybelline Superstay Skin Tint är också jättebra. Alltså på första halvan då, utav de här i primers då. På första halvan, för nu kommer vi till en stor jävla pung här. Okej, pung är det inte, men jag har den här stora skin tint lådan här. Jag ska sätta den här tänkte jag. Så skin tint lådan, det här är tuber och sånt som inte kan stå. Så har jag ändå rensat ut kanske 20, kanske 25, kanske ännu fler. Vilket jag ändå säger är bra. Vi ska såklart fortsätta rensa den här. Let's go! Superfin BB cream från Apoliva. Möjligtvis, alltså den är relativt ny, så möjligtvis att jag öppnar den igen. Jag testade ju också, öppnar den igen, använder den igen, jag får se. Men den var fin. Väldigt fin soft skin serum foundation som jag också använde. Jag testade nyligen, det är ju såklart så när det är på toppen, för att jag gjorde en video med Makeup Mecca ju, som ni kan kika på kanalen. Den kanske inte har kommit upp än. Jag tänker det hela tiden nu när jag har rensat, eftersom jag inte vet hur många delar det här blir. Och inte ingenting liksom. Så, men fin. Oj då, ska jag bara lägga dem? Ja, jag gör det. Makeup Stores, vad heter det? Soft Touch är jättefin. Alltså verkligen, jag har vanilla och cream. Egentligen skulle jag ha den ljusaste, men den är där. Det här är ju min favorit Tinted Hydrator från Wet n Wild. Svinbillig, svinsmidig att resa med, sitter jättefint, älskar. Pratade du om Milk Makeup Sunshine Skin Tint innan ju hur bra den här är. Det här är återigen, jag pratar om det på concealer. En otroligt, och då menar jag otroligt lätt produkt, den känns inte på huden. Jag gillar verkligen förpackningen, den är smidig. Ja, jag gillar den här supermycket. Den är rätt dyr, det är bara 16 ml den här. Men kan man komma över det eller man är gjord av pengar? Absolut. Absolut inte, jag gillar inte den här. Den får sticka upp pipsvängen. Samma sak med NYX Blur, bear with me. Det här är inte för mig, det här är en supermatt, blörrande tint foundation. Så besviken med tanke på att resten av Bare With Me, som till exempel concealer, ni vet Bare With Me concealer serumet, är några av mina mest använda produkter genom tiderna. Så gör de här mig så himla ledsen, blörrandet. Så so, bad bitch, you ain't staying. Här har vi Kaja Stick som jag använder som bronzer. Den här borde också ligga i bronzerlådan. Så jag tror faktiskt att jag ska bara göra så här direkt mot mig själv. Revin är lite här i den, ja. Den ställer vi ju såklart i bronzerlådan, så slipper vi bli arg på den. De nya Fenty sticken, jag behöver inte ha alla tre. Använde jag alla tre i videon jag gjorde? Jo, men det gjorde jag nog, för jag ville swatcha alla färgerna. Och nu kommer jag ju givetvis inte ihåg vilka färger det var som jag var. Men jag har 8, 5 och 3. Och
Ja, det här är ju återigen en krämprodukt, inte en, det här är en flytande produkt och en krämprodukt är inte samma sak. En krämprodukt kommer liksom aldrig att torka ner, medan en flytande produkt har förmågan att torka ner till både en puderfinish och givetvis också stanna kvar oljig och så, beroende på formulering. Men det kan aldrig en krämprodukt göra, det är inte så de är formulerade. Då hade de aldrig kunnat vara en sån här stick, då hade de torkat ut liksom. Men jag lägger i alla fall de här, jag kommer inte ha kvar alla tre färgerna, men jag vet inte nu vilken färg jag är. Så jag lägger den i den där krämförpackningen som vi gjorde där uppe innan. Beautiful Skin, jättefin, jättefin. Oh, här hade jag en till sån färg, jag visste det. Av L'Oreal's Touch, vad bra. Då ska jag ta bort den andra. Jag har flera stycken färger också utav den här. Det behöver inte jag ha, det här är Arborians BB cream. Vet du varför jag har två färger? Jo, det är för att jag har använt en på sommaren och en på vintern. Men jag använder inte de här tillräckligt, så egentligen borde jag inte ha kvar Dore som är den mörkare. Men jag tycker nog typ att Claire är lite för ljus, så jag behåller dem ändå. Hopplös. Jag kan ju säga då att det här är Arborians bästa produkt. Det här är deras Super BB. Älskar BB creamen, men Super BB, har jag inte en färg till, är helt jävla sjuk alltså. Den är så fin på huden. Jag undrar om de här fortfarande är fräscha. Jag hörde nu också faktiskt på DC Expo som jag var här på nyligen, det finns en vlogg på kanalen, jag hörde att Arborian inte längre kommer vara exklusivt på Sephora, utan till exempel, det är en distributör som heter Scandinavian Cosmetics som jag älskar. Boo, om ni tittar på det här, puss puss, I love you guys. Skitkul att se Arborian på fler ställen. Den här från Beauty Act Redness Control, den skippar vi. Tinted Moisturizer från Primark kommer inte heller använda. Den här var rätt chic alltså. Det här testade jag i somras, det är en foundation från Sephora. Och det är en foundation, inte en BB eller CC cream som ofta kommer typ jättefin. De här från Rare Beauty tycker jag är okej, men jag gör väldigt mycket Rare Beauty content, så jag kommer ha kvar dem av den anledningen. Äntligen har vi då tillbaka H&M's Perfect Hydrating Foundation. Jag gjorde ju en H&M video nyligen. Jag kan inte förstå att de lyssnade på oss, alltså den här utgick och hela, alltså ska inte vi var flera, jag vet inte så många klar. Jag har aldrig varit med om ett så stort drev mot att något har discontinuat. Det här är den bästa foundationen i världen i den här prisklassen. 129 kronor och fin på exakt varenda jävel på hela jorden alltså. Nej. De här från Hourglass är också jättefina. Jag har inte heller en perfekt färg här. Här har vi en till färg av Wet n Wild. Den lägger vi, för där har jag fler färger beroende på året runt, för det är en favorit. Jättefin. Här har jag köpt då, som ni ser har jag använt den här relativt mycket då, som heter Fair, för det är den nyare då. Hejdå, ljusare färgen. Innan har jag haft den här som heter Fair Light. Däremot så tror jag faktiskt att jag ska ha med mig den här på semestern. Den är jättefin, jag hade den med mig på någon av semester. Jag brukar inte packa så mycket smink, för att jag sminkar mig liksom inte på semester. Men jag ska göra det. Kanske, alltså om jag packar ner lite så ska jag packa de här tror jag. CC creamen ifrån Klee är ju given. Jag har Warm Light i min perfekta färg. Jag har några färger till. Medium Deep brukar jag använda som en bronzer, och den kommer jag också lägga ner i min bronzerlåda. Behöver inte ligga här uppe och ta plats. Men Light är inte perfekt för mig, men Warm Light har varit slut så himla länge, så jag har haft kvar den. Men jag behöver köpa en ny sån. CC, den här är gammal nu. Pure, det här är ju en gammal goding. Absolut älskar, men den här är gammal. De här från Makeup Mecca är gamla. Här har vi ett stick till av Kaja, och det är ju då den färgen som jag faktiskt är, som är 10B. Och den lägger jag då bland krämprodukter. Tinted Moisturizer från NARS, det är deras Pure Radiant Tinted Moisturizer. Den är fin, den är trevlig, den är bra, men inte mer än så. Så jag tror faktiskt att jag skippar den. Hej då NARS. Den här däremot är ju jättefin, Max Strobe Dewy Skin Tint. Jag hade typ glömt bort den här. Det var någon som hade den här på sig när vi var på DC Expo, för vi pratade om den här och blev påminn om den. Jag har den i färgen Light 1, så den vill jag använda mer. Älskar den här ifrån Art Deco, det är deras bästa foundation. Älskar ju Art Deco, det vet ni, jag har pratat om mycket. Där har vi en till, jag sa ju det, en till färg av Arborian. De här är tyvärr gamla också, det här har också varit en jättefavorit hos mig. CC cream från Lumen är ett måste, och den här har jag typ inte alls använt. Titta, och det är All I Am's Tinted Moisturizer. Så den måste jag get going till.
Och det är det som jag har rensat upp i foundation. Snacka om att gumman är trött på att rensa nu. Nu vill jag bara, slänga allting, hörni. Jag kan säga att det var inte lite vi rensade ut ändå, måste vi väl ändå ge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, minst 31, 32, minst 32 skulle jag säga. Åh, jag vill inte rensa ut den här, jag har ångrat mig. Den här är jättefin. Alltså, det är bara att den är lite för mörk för mig så här års. Men den här är så, nu har jag kladdat igen. Den här är så fin, den vill jag inte alls länge. Jag tar tillbaka det. Nu ska vi gå över till primers. Okej, jag har snurrat det lite grann. Foundationen bara ligger här så länge, vi ska klickeliklacka i slutet. Men nu klickeliklackar vi primers och sånt. Och det ser att det ligger lite andra grejer där som inte ska vara där. Men vi kämpar vidare. Nu undrar jag vad jag satte fokusen på, om det där verkligen var ett bra beslut. Är det ett dåligt beslut? Är det ett bra beslut? Det vet vi aldrig. Vi får se. Vi börjar med det som står här då. Kolla, jag har köpt Toucha primer. Har ni sett den videon när jag testade den? Älskar glow primer ifrån Makeup Store. Instant glow UV primer från Lumen är bra. Jag gillar också deras gel primer. Gillar också verkligen Wet n Wilds primer. Grejen är dock att hela grejen med den här ska ju vara att den är för typ en mer, vad ska man säga, för en oljig hud, för den ska refine pores och så. Och jag har inte det problemet, så jag har liksom dragit mig för att använda den lite. Så jag tror att jag använder andra primers ifrån Wet n Wild hellre. Som till exempel, nej det var inte den. Oj, den kanske också ligger inne, för jag använder, eller den kanske ligger upp också för att jag använder den nyligen. Den här finns inte att köpa längre från Essence, så den skippar vi. Ja, den var foundation ifrån Sensai, den är bra, den kommer vara kvar. Här var primern ifrån Wet n Wild som jag istället gärna använder. Det här är alltså primerserumet som är mer återfuktande. Det här är ett sjukt trevligt primer. Den här från Berry M finns inte heller längre. Det här är en superlystgivande primer från Physicians Formula. Som är nästan mer som en highlighter. Den är jättefin. Vill man ha ett sånt riktigt... Ska bara ta en liten till. Wipe. Wee. Vill man ha en sån riktig nice lyster, så är den från Physicians Formula kanon. Essence Glow Serum Primer, också jättefin. Jag använder aldrig det här från Make the Make. Jag vet inte, det är någonting med Make the Make. Alltså de gör bra produkter, men jag vet inte, jag glömmer typ bort att de existerar. Jag glömmer bort att det finns, för att de jag vet inte, skickar inte ut någon PR längre. Jag ser ingen prata om dem. Alltså nej, jag vet inte. Så det blir inte att jag använder dem. Nu vill jag säga dock att anledningen till att jag rensar ut den här är egentligen inte för att den är dålig, utan för att den börjar bli gammal. Och jag måste rensa ut lite liksom. Plump Right Back, you know I love. Jag har minst en till öppen, för de här brukar ligga överallt. Hydrogelen ifrån Beauty Act är ju enligt mig den bästa. Gud vad konstigt det här locket kändes. Jag menar det. Är det här? Jag tror kanske att jag har satt på fel lock på den här flaskan. Ja, det här är i alla fall Hydrogel Grip. Och det är den bästa dupen för min favoritprimer, Milk's Grip Primer. Så är det med det. Jag har massa såna här lystergivande liksom dupes på. Allihop är en dupe på den här, som är Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Den är ju så jävla bra, tänker aldrig argue with that. Och jag har en massa olika dupes. Jag har Elf, jag har Catrice, igen. Jag har mycket mer. Den här är från PS, alltså Primark, den kan åka. Den här börjar bli gammal ifrån Charlotte. Nej, jag fan älskar den. Den här är också bra, fuck alltså. Ja, de här får jag i alla fall vara kvar, för de här är jättebra, men jag måste ju rensa ut någonting, hörni. Så här kan jag ju inte hålla på. Men de här är verkligen jättebra. Super, super. Där har vi glowing basen som jag trodde foundationen var innan, från Sensai. Det här är också en lystgivande bas, men precis som typ Peter Thomas Roth, alltså deras 24K, ligger nog också någonstans, så har den en så jävla schysst lyster som inte gör att man ser glittrig eller skimrig ut, utan snarare mer bara lyster. Superfin. Gammal. Huda Beautys gel är jättetrevlig men gammal. Red Carpet Primer från Kaja är enligt mig deras bästa primer. Och den som jag har då är då deras ljusaste. De har flera färger av den här. Och den är också, ni vet, så här lystergivande. Men den har en jävligt fin gul tint.
Så den kan få stanna bara för det. Sen har jag lite solskydd här. De borde inte vara här. För det här är ingen solskyddslåda. Men jag har i alla fall matte screen, sheer screen. Jag har den här, älskar jag. Sunbum SPF 30. Jag förstår ju att anledningen till varför de ligger här är ju såklart för att... för att jag brukar använda de här innan jag sminkar mig. De här är skitfina allihopa. Jag behåller dem, men de ska lägga i min solskyddslåda. Samma sak här. Här har jag Lenage, deras cream skin. Det här är som en toner och moisturizer i ett. Men det är en supertrevlig som ni ser. Oj då, nu häller jag här vattnig. Ni ser inte ett jävla dritt för att jag bara dräller överallt. Hur tänkte att det här skulle vara en bra idé? Men det är en superåterfuktande härlig toner helt enkelt. Ett ansiktsvatten. Men den får ju till mitt badrumsskåp. Den kan ju inte för bövelen vara... här uppe. Det här var det som var uppe, eller? Drar vi fram den här lite. Kräm ifrån Piloise. Den tror inte jag att jag kommer använda dem mer. Så jag skiter i den. En Embryolisse Late Cream Concentrate är ju enligt mig en av de bästa sminkprodukterna på hela marknaden i alla kategorier. Absolut avgudar. De har bytt förpackningar, men jag har inte en ny som förpackning. Så att innan jag har köpt eller så den nya förpackningen så har jag kvar OG. Cosutic ligger också här, det är också mer av ett solskydd eller en kräm. Men jag älskar att använda den under smink, så den är där. Jag tror inte att jag kommer använda, det här är en hand och nail cream. Den ska inte ens vara här heller. Här har jag en dagkräm från L'Oreal som är jättefin, men den ska inte vara här. Den här har ju utgått, jag vet inte, alltså den här måste de ju ta tillbaka i typ på Beautet eller så. Budgie ägdes ju då utav Kix, men nu när Kix har blivit uppköpt så har de discontinuat hela Budgie. Och det här är ju också en sån här produkt ni vet som är så jävla dödsbra, så jag pallar inte en minut till. Jag fattar inte att de har tagit bort den här, men Kix äger ju andra märken, de äger Skin Treat, de äger Beauty Act och så vidare. Så jag hoppas att de liksom tar bort eller tar tillbaka den här i någon av de märkena. Men jag kommer att riva upp den nu för den finns inte längre att köpa överhuvudtaget. Älskar primerna från Lyko. Bra från Clinique, trevlig från Makeup Becca. Primerizen från Smashbox, den här är tyvärr gammal. Den här gillar jag, det är en Essence Liquid. Jättetrevlig primer. Här hade jag en till, jag sa ju det, att jag hade en till Plump Right Back från NYX. Den här är också jävligt bra. Den här finns inte att köpa i Sverige, det är One Size, ni vet Patrick Stars märke. Så den kan få gå. Det här är Fenty Beautys kräm, Hydra Visor, också ett solskydd. Jag förstår ju varför jag har lagt dem här. Jag har sminkat mig och så har jag tyckt att de hör hemma. Oj! I primer-kategorin. Och... det gör de ju ish, men det är ju inte en primer liksom, utan det är ju en hudvårdsprodukt, så jag ska lägga dem här också bland min hudvård. Så det kan åka upp till badrumsskåpet, annars behöver de inte använda. Fin lystgivande från La Mercier. Den här kan vi ta bort, jag behöver inte ha allt sånt här. Och här var den jag pratade om innan. 24 Gold Thomas Roth. Svinbra. Oj oj oj, hur mycket grejer det är här hörni. Jag orkar liksom inte, jag blir helt, jag bara vända på det här, slänga allting. Kommer inte använda Makeup Forever, kommer inte använda den här från Essence trots att den är jättebra, men jag kommer inte använda den. För jag har så mycket andra, Rare Beauty är fin. Den här måste jag använda mer för den här är jättefin, det är ett Studio Radiance, det är liksom en både återfuktande och silky primer. Så det är perfekt om man har en kombohud, normal hud eller som jag som är torr men blir väldigt svettig på sommaren och så, supertrevlig. Finns inte längre, finns inte längre, finns inte längre. Finns nog då, men det här är inte direkt en sminkprodukt, så lägger i smink eller i hudvårdslådan istället. Primer basen ifrån Wet n Wild är supertrevlig, men jag för nu när de har släppt lite mer primers, jag behöver inte ha fyra primers kvar från Wet n Wild, så den kan ryka. Nyaste från Makeup Becca, det är också en hudvårdande produkt, lite mer som typ Indus 30 eller så, så den lägger också i lådan som ska upp till mitt skåp. Superfin från All I Am. Supertrevlig kräm, men det här är ju återigen, det är en hudvårdsprodukt Margareta. Det är Kiehl's, deras barriärkräm. Svintrevlig, men inte en sminkprodukt. Så den får vara kvar. Jag har Grip Primer från Elf. Jag hatade den här från Natasha Denona. Den åker, hejdå. Det här är ju också, det här är anledningen till varför de här ligger här. Det här är alltså Max Serumizer. Det är för att de är gjorda för att preppa huden innan smink. Men alltså, jag gör min hudvård eller tar med till sminkbordet. Med det sagt så är den här riktigt, riktigt god, kan jag säga.
Så jag kanske behåller dem, men om inte i de här lådorna. Så jag behöver inte ta det beslutet nu, utan jag lägger dem här på bordet bakom mig. Supertrevlig från Art Deco, superfin från Milk. Och den här använde jag aldrig någonsin ifrån Purier, så jag slänger den. Och så nu liksom, fan, shit, nu rensade jag bra. Jag älskar mig själv när jag, du vet, it's just enough. Jag tror att det har varit bra att jag har spelat in de här videorna även, alltså ni vet inte vilken dag jag har spelat in vad liksom. Men jag tycker det känns bra att veta att jag har delat upp det, för att annars hade jag blivit så här trött på saker. Alltså du vet, att rensa, jag vill bara bli av med skit liksom. Och då hade jag rensat ut för mycket saker istället. Nu ska jag göra i ordning den här lådan. Ni kommer höra klippen i kloppandet en bra stund framöver. Så ska vi se om det blir fint och mycket plats i den här lådan. Mycket plats kommer det inte bli, men kanske förhoppningsvis lite mer plats. Nej men kolla, det är så mycket plats här. Det blev ju så himla fint. Jag har tagit bort kameran så jag kan visa ordentligt. Asså, och det här var sista lådan rensad. I'm excited about it. Och där hörni, så var vi äntligen i hamn. Det känns som att det är så länge sedan jag rensar smink. Jag brukar göra det en gång om året, och det har vi nu gjort för i år. Jag hoppas att ni har gillat de här videorna. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Lämna gärna en liten kommentar, en liten tumme upp kanske. Och tro mig, vill ni se mer rensa saker och ni har tyckt att de här tre videorna är roliga, då finns det mer att rensa i mitt hem kan jag säga. Vi pratar hudvård, vi pratar hårvård, vi pratar rubb och stubb. Så vi får se lite hur de här videorna går, så kanske vi dyker in i det lite senare i vår. Men nu, tack för att ni tittade idag, så syns vi igen i min nästa video. Mwah!